från en viktig och mycket sorglig nyhet då, till något lite roligare, betydligt roligare får jag väl säga, när det gäller damlandslaget i skidor. Charlotte Kalla verkar vara i stor form, tidig stor form. Både Charlotte Kalla och Stina Nilsson, men ja. Charlotte Kalla som hon presterade igår i finska Ruka när hon vann den här minitouren i Finland. Och se där, vet du, den här? Mm. Det är Björgen. Marit Björgen, ja. Hon är ju liksom den bästa, mest suveräna längdåkaren utav alla. I norsk press stod det att hon parkerade Björgen i backen och slog henne med nästan 10 sekunder och vann jaktstarten över 10 kilometer. Det är ju en fantastisk säsongsöppning, inte minst för Kalla. Ja. Men blir man inte lite orolig? Ja. Det är ju 2 månader kvar till OS. Det här var 4:e år. Det är de här säsongerna man inte bryr sig om världscupvinster. Ja. Alltså, ska hon vara bäst nu? Alltså, jag tror Björgen, hon är ju rutinerad. Ja. Så att det gör mig lite orolig. Du tror att hon liksom tog det lite lugnt där? Det här gör mig lite orolig. Jag tycker det är jättekul att de vinner, men som sagt, det är inte nu de ska vara bäst den här säsongen. Men jag hörde Kalla igår i någon intervju säga just detta. Att ja. Utmaningen nu är ju då liksom att hålla över OS på något sätt. Ja. Och det måste komma en dipp, för man kan inte hålla en formtopp på 2 månader. Nej. Men då måste det gå ner. Men liksom. Om någon kan, så kan Kalla. Ja. Men om hon går ner i avgrunden nu då efter den här segern, så kan hon gå upp. Något måste hända. Hon kommer bara toppa och toppa och toppa. Det är Sara Sjöström vibb på hela grejen. Ja, det kanske är det. Klockan 9:20 ungefär till er där hemma så har vi med oss Kalla på tråden för att gratulera och ställa just frågan för Mattias. Ja, det är bra. Ta det vidare. Det är bra, då knyter vi ihop det här. Vi gör så gott vi kan, jag lovar.